Tja, då var det dags för en bira igen på Cooler Bears YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Kanalen som vi recenserar öl. Eller jag recenserar öl, rättare sagt. Vi har kört Pistonhead, X-Edition och Flat Tire. Och så kör jag ändå den här. Troligtvis kommer den här få en femma utav mig för att jag har gett den femma förut. Av någon anledning, för att den har varit så jävla billig. Den är hazy, den är god. Den smakar liksom jävligt bra för att vara en lager. Och en välhumlad lager för 12 spänn. Under 12 spänn dessutom. Det här är alltså Pistonhead Haze Lager. Och den är bryggd med Galaxy Hops som är min favorithumle. En utav mina favorithumlen, absolut. Och det står lite grejer här bak. Imported. Canned Haze Lager is a light unfiltered brew. It's dry hopped with Galaxy Hops. Så den här har bara en typ av humle. Så jag kan tänka mig så här att det står att man ska dricka 3-4 sådana här om dagen max. Det är bra. Så det är helt okej. Okay. Det står så här bak. Det står lite text runt omkring här. Inget konstigt. Vatten, kornmalt innehåller gluten och humle. Det som är med just de här två, de innehåller tre olika humletyper. Så man tänker så här, om vi ser att de använder så här, jag vet inte, 20, typ så här 15 gram humle vi säger per liter, säger vi. Då har de haft tre olika typer av humlen här, men här har de bara haft Galaxy Hops. Därför kanske jag tycker bättre om den här, för man får verkligen ut mycket Galaxy från den här. Bäst före 26 januari 2023. Så den här är alltså färskast utav de alla jag har. Jag kan tänka mig att den här är ett år fram i bäst före datum. Så den här är typ en månad gammal, alltså en månad gammal sedan den tappades. Den här var 23 augusti ungefär och den här var december. Så den här håller till 2023, år 2023. Så det är jävligt nice. Öppnar vi den där. De går åt jävligt mycket. Ibland när jag brukar på systemet, folk köper plattor av de här. Plattvis. Plattor. En hazy lager helt enkelt. En hazy trevlig lager. Nästan som en hazy IPL skulle jag vilja säga. Och IPL det är en lagertyp. En form utav lager. India Pale Lager. Där lagen är välhumlad lager. Alltså det är en lager som är välhumlad. Och det är jävligt gott. Jävligt trevligt. Som ni ser så är den här väldigt hazy. Jättebra skumkrona. Jättetrevlig skumkrona. Wow, finaste skumkronan av alla de här dessa öl. Två fingrar, tjock fin skumkrona, små bubblor, stiger långsamt. Väldigt gul, hazy, trevlig. Alltså den är inte så här 100% hazy, absolut inte. Den är kanske 50% i haziness, typ. Eller kanske 40% i haziness. Men man ser att den är hazy. Den ser jävligt trevlig ut för att vara en lager. Väldigt vit skumkrona, vi doftar. Och den doftar ju underbart. Alltså den har ju den här Galaxy, lite stenfrukter. Lite så här grapefrukt, lite vindruva också. Kan vara lite äpplen, lite päron. Alltså, förstår ni vad jag menar? Det här är en lager som man får ut. Jag kan få ut verkligen dofter från den här. Den har ju såklart en lagerton. För att det är ju en lager. Det är en lagerton. Väldigt trevlig lagerton. Och det är det man vill ha när det är en lager. Blommigt. Citrus. Lite örtigt. Den doftar inte som 11 kronors öl. Säg till mig, ni som tittar på den här kanalen. Säg till mig om det finns någon öl under 15 kronor som doftar och ser ut så här. Eller är bättre. Är godare. Det finns säkert någon där ute. Någon öl där ute som är faktiskt godare än den här. Kanske en IPA, jag vet inte. Men vi snackar lager här. Vi snackar enkla gräsklipparlager. En grillöl. En öl man vill dricka när du är riktigt törstig. Och den här ska vara iskall. När du är törstig, du har varit ute och sprungit. Du har varit ute och spelat fotboll med grabbarna. Du kommer hem, du är törstig, du vill bara knäppa en bira. Den är på 5%.
Och du ska bara känna, fuck vilken törstsläckare det här är. Det här är som apelsinsaft. Vi dyker in, skål allesammans. Denna lördag kväll. Ja, alltså. Det här är för mig en hazy lager, verkligen. Det här är en hazy lager. Det här är en lager som är på väg att bli någonting annat. Den här är på väg att bli en pale ale. Den här är på väg att bli en pale ale. Inte hazy pale ale. För då är det mycket, mycket mera humle. Mycket mera hazy och humle. Det här är verkligen en hazy lager. Det här är en IPL. India Pale Lager. Som är väldigt välhumlad. Kolla skumkronan. Den är väldigt dunder. Om jag jämför med de andra två jag hade. Skumkronan var inte så här dunder. Det är skum som blir som lacing på glaset. Den fastnar. Den blir stickig, klibbig. Den ser ju fan i mig dunder ut. Smakmässigt. Den känns färsk. Den känns brödigt. Maltigt. En limpa bröd, gott limpa bröd med en trevlig, härlig, skön bäska av stenfrukter, av nej, inte stenfrukter, jag menar av grape, vad säger jag, av skal, zesten av olika typer av skal. Alltså vi har grapefrukt här, blodapelsin skulle jag också vilja säga. Och även köttet, alltså den här fruktig, köttig grapefruktkött. Jävligt bra mouthfeel. Alltså det här är verkligen på väg att bli någonting annat än en IPL. Men det här är verkligen en dunder IPL för 11,50. Det går inte att få tag i bättre, inte enligt mig. Och att de fortfarande har samma pris, Pistonhead, Brutal Brewing, samma pris som den kostade för några år sedan. Att 11,50 fortfarande, trots att inflationen har gått upp, alltså över 4% i Sverige, 7% i USA, 4,5, 5% i Europa, 5,5 dessutom. Och så har man höjt skatten också. Man höjer ju skatten på Systembolaget. Trots det så håller de priset. De verkligen pressar priserna på de här. Jag diggar det. Jag tycker om att de gör det. Det är verkligen bira för folket det här. Plus att det är kvalitetsöl för folket. Du köper två sådana här, du betalar under 23 spänn. Med pant och allting. Nej, alltså, nej, det blir det inte riktigt. I alla fall under 25 spänn, du får två dunderöl. Och ni ser ju fortfarande, lacingen är kvar. Och jag säger fortfarande, bäskan är jättetrevlig. Den är väldigt blommig. Den är citrusig. Den är lite äpple, lite päron, lite... Nästan drar åt vindruvahållet också. Men den är inte syrlig. Det är en väldigt trevlig bärs. Jag gillar inte syrliga typer av öl. Om inte det är en Berliner Weisse då. Fruktig sådan helst. Med mycket citrussmak. Den här är väldigt fruktig. Den är maltig. Den är medelfyllig. Den är medelbäsk. Men långdragen sådan trevlig. Långdragen, mycket trevlig bäska. Och den har en liten sötma. Men den här grapefruktbäskan, alltså grapefruktskalsbäskan som är enormt bra gjord i den här. Och det är det jag menar, när man kör en sån här singelhoppad, dried, singelhoppad, dryhoppad. Alltså det här, de har bara en typ av humle i den här. Du får verkligen ut galaxyn från den. Medan de här andra två, de har ju tre olika humlen i dem. Även om de skriver bara mosaikhopp så har de mosaik och magnum och centennial. De har alltså tre olika humlen i den och sen har de tre olika humlen i den. Så det blir något annat där. Här får du verkligen Galaxy och den smakar dunder alltså. Den kostar 11,50. Jag kan inte något annat än ge den här 5 utav 5 fortfarande. Jag tycker att den är dunder så passar den bra till semla. En semla som har legat sedan semmeldagen. Jag tycker den här är dunder. Jag kommer ge den 5 utav 5. Jag är övertygad att... Jag är övertygad om att när man dricker den här färsk också. Och den är lite syrlig. Jo, den har lite syrlighet. Alltså den är så törstsläckande så det är sjukt. Den är så enkel. Samtidigt,
Den är fyllig utan att göra den vattnig. Alltså den här är så jävla perfekt. Den är liksom fyllig fortfarande, men ändå jävligt törstsläckande och crispig. Crisp! Och bra mouthfeel, alltså så jävla bra. Jag är övertygad om att många där ute som tittar på den här, ni som gillar Pistonhead, ni älskar Pistonhead, ni vet att det är en go-to-öl. Det är en öl som, när ni är väl sugna på en öl och ni vill ha en öl hemma, bara ha den i kylskåpen, det är faktiskt den här. För det, alltså säg till mig, det finns ingen öl där ute som är bättre än den här i ful lager-kategorin. Alltså det är ingen egen kategori för mig, men en lager i den här prisklassen, den slår allt. Det blir ändå fulölskategorin. För att det är bara fulöl som kostar 12 kronor och neråt. Eller 12, 13, 14, 15 kronor till och med och neråt. Det är alla de är fulöl. Det finns ingen av dem som är så här handcraft beer eller någonting craft beer. Det här är så nära craft beer man kan komma i det här priset. Det är det som är dunder. Så skål för alla som gillar den här. Och skål ni som inte gillar den här. Men jag älskar den här. Jag tycker den här är fantastiskt jävla bra. 5 utav 5, mycket väl godkänt, plus plus. Det här är en ace. Cool Bear approved. I dig this shit. Jag har en till i kylskåpet, så det är perfekt. Man ska alltid ha ett par stycken av de här hemma. Speciellt om den är så färsk. 23 januari 2023 går den här ut. Ni fattar hur färsk den här är. Så ser ni att den är typ ett år fram, köp en dussin. Ha den hemma. Den är dunder. Det var allt för mig. 5 utav 5. Vi ses. Skål.